tiltet, eller? As expected, här har varit folk. Fan vilka träd som är borta från. Ja, jag drog bort ett jävla bra dröst där kan jag säga. Och jag har redan 300 än, så jag är fan. Åh, jag knockade en as långt bort. Åh, jag knockade två as långt bort med den där. Vad händer? Fyra kill.